Hej och välkomna till Studio Inbox. Idag har vi besök av Benjamin från OmniArch och John från Inbox. Vi ska prata lite hur man kan förändra tänket kring kundservice till att det bara är en kostnad till att driva försäljning i kundservice. Det är något som vi tycker är väldigt spännande och som vi tror blir liksom en nyckel till att lyckas framöver. Men precis, och jag tänker vi ska till och med sticka ut hakan så mycket att vi kan säga att det kan till och med bli den mest lönsamma försäljningskanalen för ett företag. Verkligen. Det borde bli det. Så var börjar vi någonstans? Vad är liksom nyckelfaktorerna här som man behöver förändra när man bara tänker att här servar vi våra kunder, vi säljer inte? Vad ska man tänka? Hur ska man ändra sig? Jättebra fråga. Någonstans börjar det med mindsetet. Mm. Hur ser vi kundtjänst? Ser vi det som ett nödvändigt ont? Ja. Eller ser vi det faktiskt som en kanal där vi både hjälper och servar våra kunder, men där vi också kan sälja våra produkter på ett fantastiskt sätt? Det är ju för många e-handlare det enda sättet att ha en personlig relation med sina kunder. Mm. Verkligen, och jag tror det handlar också mycket om att ha data, använda datan på rätt sätt och sätta upp rätt KPI för att förstå att den här kanalen är potentiellt sett den mest lönsamma kanalen. KPI pratar mycket om, och de får vi liksom titta närmare på hur kan man sätta upp dem på ett sätt som säkerställer man får den här lönsamma kanalen. Och det är en viktig del där också. Ja, för generellt sett är vi väldigt duktiga på att arbeta datadrivet inom e-handel. Yes. Men den delen släpar ofta efter när det gäller kundservice. Ja, vad beror det på? Det är en väldigt, väldigt bra fråga. Mm. Mycket där tror jag beror på att den inte är så prioriterad. Ja. Från ledningsgruppens sida eller sådär. Tyvärr, ofta är det kundservice som faktiskt sitter på all information om kunden. Det är de som känner kunden. De borde ju verkligen lyftas upp mycket högre. I vissa fall så sitter de i ledningsgruppen om kundservicechef, vilket är jättekul att se. Och i andra fall åtminstone att man tar in kundtjänst och frågar kundtjänst kring förändringar på sajten eller vad det nu än kan vara. Så här, men vad är det kunderna faktiskt letar efter? Men om man tänker kundservice, det är de som har en möjlighet att prata med kunderna som finns online. Och det är de som kan få kunden att kanske köpa mer, känna sig trygg i sitt köp och så vidare. Du har jobbat lite med att styra det där lite åt vissa kunder. Mm. Hur har liksom diskussionerna gått? Nej, men jag tror det är mycket som Benjamin är inne på, att det handlar om ett mindset. De bolaget som gör det här på riktigt har bestämt sig att vi har en chans, i varje dialog, varje kontakt med kunden har en chans att bygga varumärke, bygga lojalitet, öka försäljningen, att vara där kunden är. Mm. Och det handlar väldigt mycket om att någonstans komma från mindsetet att kundservice är en kostnad och börja sätta upp KPI och serva kunden där kunden är just nu. Så att det är liksom grunden i det här. Och det är jättemånga företag som ser det så. Vi vill ha in färre ärenden för att varje ärende kostar pengar. Men om man gör det här rätt så kommer man tvärtom börja tänka, vi vill in fler ärenden för varje ärende genererar så mycket mer pengar än vad kostnaden är. Men vad är, om vi tittar på KPI:erna då, vad är det för någonting som vi hjälper kunderna med? Vilka KPI:er tittar vi på Inbox? Det handlar egentligen mycket om flöden och som du är inne på innan, att säkerställa att man lägger sin tid på rätt saker egentligen. Historiskt sett kanske man har sett kundservice att man löser egentligen bara liksom kundärenden. Idag vill vi titta på hur kan vi effektivisera flöden för ökad självhjälp exempelvis, så att vi liksom minskar tryck på inkommande frågor. Hur kan vi effektivisera flöden för mail, för ärenden? Och istället hitta tid, frigöra tid och lägga den på mer säljdrivande insatser. Exempelvis fånga upp en besökare i ett kassaläge, på en produktsida, jobba med rådgivning. Och man har egentligen bara en chans. Får man en bra service en gång, en bra upplevelse en gång, då tar man den vägen nästan garanterat. Så det är väldigt kritiskt när man drar igång med det här. Men datan talar sitt tydliga språk. Vi har ju kunder som ökar AOV med 35%, 37% till och med. Tack vare att de har effektiviserat flödena helt enkelt. Och fångat upp kunden där kunden är. Precis. Och jag tänker så här, även sådana här kopior som svarstid och lösningsfrekvens och alla de här sakerna bidrar ju också till ökade AOV. Verkligen. Och jag tror att en anledning till att många företag inte ser sin e-handel som, eller e-handels kundservice som en lönsam kanal är för att man har ingen möjlighet att mäta det.
Du har mail i den kanalen, du har det i den kanalen, sociala medier, telefon. Allting är väldigt spritt. Mm. Och man jobbar väldigt släcka bränder-aktigt. Mm. Vilket också gör att så här, processerna finns inte, man har inte korrekta svarsmallar. Mm. Ingen vet riktigt hur arbetssättet ska vara. Jag var här för några veckor sedan och då berättade ju Simon det att ni hade en kund som hade gått från vad var det, 22 till 4 precis. Mm. Trots samma antal inkommande ärenden. Mm. Så det säger också så otroligt mycket att så här, om man jobbar på rätt sätt, ja. Har rätt kopior uppsatta och arbetar på ett säljdrivet sätt så kan man det är inte bara så att man kommer sälja mer utan man kommer få spara pengar mm. på det sättet. Precis. Och där känner jag att många kunder som vi pratar med man kanske har en kundserviceansvarig men du har ingen intern eller extern som arbetar med coaching. Du har inga liksom, tydliga onboardingsmallar. Du har ingen liksom, utbildningsmaterial utan det är någon som lite med vänsterhanden har satt ihop det här. Mm. Men de här sakerna är ju bland de viktigaste för företaget för att lyckas med det här. Så. Nej men jag tänkte på det här med, jag tror också så här, kanal, vi pratar ju om försäljningskanaler här. Jag tror också att man kan tänka så här att det finns ju lite olika kanaler som man använder sig av i olika tillfällen. Mm. Alltså när jag har en fråga om min befintliga order så kanske jag inte tar chatten till exempel. Då kanske jag lägger ett mail hellre. Men när jag ska köpa då är jag ju liksom på webbplatsen och då blir det liksom en direkt kommunikation som är svårslagen om man pratar försäljning. Så att jag skulle ju också säga lite så här, även om vi kan hjälpa våra kunder med att bemanna väldigt många kanaler. Så skulle jag ju säga att försäljningsdrivet, då är det ju chatten som är den mest försäljningsdrivande. Sen om man pratar effektivisering, då är ju vi väldigt förtjusta i det här med one-touch-ärenden och mejlen. Att se till att fler ärenden avklaras snabbare, för då får vi ju också en snabbare servicehantering och allting sånt. Men ja. Det är ju inte kanske det som driver försäljning. Mm. Utan då är det ju snarare det som är på webbplatsen som man pratar om som konverterar. Verkligen. Alltså FAQ:n att självhjälp att hitta svar på sina vanliga frågor innan man behöver lägga ett köp och sådär. Men nu har vi pratat ganska mycket om både liksom system och processer och sånt. Det viktigaste någonstans är ju ändå personalen. Det är ju de som pratar med kunderna, det är de som svarar. Mm. Och Vi måste ju också ändra deras tänk kring det här. Att inte bara så här, kunderna är jobbiga, de hör av sig och de ska få svar på sina frågor. Utan att vi vill genuint hjälpa våra kunder. Jag är här för dig. Mm. Och jag tänker ta mig tid med dig. Precis. Mm. Och ofta så kanske det är så att man har svårt att behålla personal. Kundservicen kanske inte är det allra liksom, högsta statusyrket. Men det finns ju faktiskt sätt att kunna arbeta på ett sätt som gör att både går att behålla personal och det blir roligt när man jobbar med som en e-commerce tracker att man kan se på agentnivå okej, så här mycket sålde jag för man kan ha liksom lite tävlingar i inte bara för vem som säljer mest utan kombinera det med kundnöjdhet och svarstider och allt sånt och kring hur du hjälper dina kollegor och teamet jobbar ihop då gör det ju liksom att kundservicen blir typ det roligaste teamet att jobba för. Kunderna blir nöjda, man har roligt. Det är ju svårslaget när man märker att kunderna är happy campers och liksom gillar att prata med en. Inte för att de har bekymmer utan bara, hej kan du hjälpa mig? Ja, verkligen. Alltså det blir en helt annan känsla i arbetsvardagen då. Verkligen så. Och även det att man kan sätta upp mål internt. Det kan vara bonusar, det kan vara liksom en bonus som är individuell men också på teamnivå där man kan sträva efter mål tillsammans. Många av de bästa e-handlarna bemannar ju på kvällar och helger. Mm. Har liksom upprättade liksom ramar för provision, bonus och liknande. För att någonstans så som ledare bör man se det som en möjlighet att okej, vi har trafik på kvällarna, vi har det på helgerna. Hur ska vi lösa det här? Precis. Skapa en bra bonussystem för de anställda. Och det har funkat väldigt bra för dem som gör det idag. Ja, men exakt. Så att, jag tycker absolut att det här är någonting man under året ska göra till ett form av fokusprojekt och se okej, men hur kan vi effektivisera vår kundtjänst? Mm. Hur kan vi säkerställa att vi har liksom allt på plats för att kunna jobba på det här sättet? Och sen se till att börja aktivt jobba med både coaching, försäljning, mer försäljning. Mm. Det är ju, ja,
Och om man inte har den kunskapen internt så ska man absolut kontakta någon, men som er eller som oss eller någon annan som jobbar med att effektivisera kundservicer, för att det kommer att vara väl spenderade pengar som kommer att generera en otrolig return on investment. Mm. Det handlar så mycket om tid. Vad lägger vi vår tid på? Exakt. Och många bolag än idag vet inte vad man lägger sin tid på. Kan man lösa det, då har man kommit väldigt långt. För då kan man bara anpassa och liksom bemanna därefter. Så att det är jättespännande. Ja, men jag tycker verkligen det. Vi skulle kunna sitta här och prata hela dagen, känns det som. Absolut. Alltid. Alltid samma visa. Det är så. Ja, nej, men vad ska man ta med sig då? Man behöver rikta sitt fokus på kundservice och att förändra tänket där. Inte tänka kundservice som en kostnad. Nej. Det kan vara den största intäktskällan för era bolaget. Precis. Och det här är ju fantastiskt om man sitter som vd nu och lyssnar. Så har man ju garanterat ett guldkorn att ta med sig upp till styrelsen nästa gång och säga det. Så här, nu har vi vänt det här från att vara en stor kostnad på företaget till att bli vår lönsammaste kanal. Ja. Och faktiskt kunna mäta det också. Att kunna följa vad genererar kundservice. Ja, men precis. Eller kundtjänst. Ja, men och det vet man ju riktigt. Stora företag som Telia till exempel. Mm. När man ser deras försäljningsrapporter så är det ju liksom, kundservice är i särklass den största försäljningskanalen varje månad. Det säger ju en hel del. Det säger allt. Helt Absolut. Ja, men jag säger så hemskt. Jag säger tack. Så hemskt mycket för att ni kom. Tack själv. Och ni som lyssnar, släng iväg lite kommentarer och säg vad ni tycker själva. Men vi tycker att ni ska fokusera mer på kundservice och driva försäljning därigenom. Verkligen. Ha det fint. Lycka till. Hejdå.